lyssna och svara på frågor. Vad gör du på din fritid? I slutet av filmen kommer facit. Hej, jag heter Hassan. Jag har små barn, så därför har jag inte så mycket fritid. Jag brukar alltid umgås med min fru och barnen om jag är ledig. Oftast går vi till en park där barnen kan leka. Ibland har vi kaffe och fika med oss dit. Hej, jag heter Elin. Jag tycker om att läsa och lånar ofta böcker på biblioteket på min fritid. Jag och min kompis brukar låna samma bok och prata om det vi läser. Vi träffas en gång i månaden på ett café och diskuterar om en bok. Hej, jag heter Ossian. Jag har många fritidsintressen. Jag tränar på gym och jag tycker om att fotografera. Ibland tar jag en öl med mina vänner på en pub i stan. Jag vill gärna träffa en trevlig tjej att umgås med på min fritid, men det är inte så lätt. Nu kommer det 11 frågor. Har du förstått det du har lyssnat på? Kan du svaren på frågorna? För att träna effektivt ska du skriva svaren med hela meningar på ett papper innan du tittar vidare efter frågorna. Men du kan backa och lyssna flera gånger om du behöver. Att skriva en hel mening betyder att du förklarar lite i ditt svar. Inte bara skriver ett ord. Här kommer frågor. 1. Var brukar Hassan gå med sina barn och sin fru? 2. Vem tycker om att gå till biblioteket? 3. Vad gör Elin när hon träffar sin kompis på café? 4. Vilka fritidsintressen har Ossian? 5. Varför har inte Hassan så mycket fritid? 6. Vem vill gärna träffa en tjej att umgås med? 7. Vad gör Ossian på en pub i stan ibland? 8. Hur gammal tror du att Ossian är? 9. Hur gamla tror du att Hassans barn är? 10. Varför lånar Elin och hennes kompis samma böcker? 11. Vem tycker om att läsa böcker? Facit. Jag heter Hassan. Jag har små barn, så därför har jag inte så mycket fritid. Jag brukar alltid umgås med min fru och barnen om jag är ledig. Oftast går vi till en park där barnen kan leka. Ibland har vi kaffe och fika med oss dit. Jag heter Elin. Jag tycker om att läsa och lånar ofta böcker på biblioteket på min fritid. Jag och min kompis brukar låna samma bok och prata om det vi läser. Vi träffas en gång i månaden på ett café och diskuterar om en bok. Jag heter Ossian. Jag har många fritidsintressen. Jag tränar på gym och jag tycker om att fotografera. Ibland tar jag en öl med mina vänner på en pub i stan. Jag vill gärna träffa en trevlig tjej att umgås med på min fritid. Men det är inte så lätt. 1.
Var brukar Hassan gå med sina barn och sin fru? Han brukar gå till parken med sina barn och sin fru. 2. Vem tycker om att gå till biblioteket? Elin tycker om att gå till biblioteket. 3. Vad gör Elin när hon träffar sin kompis på café? När Elin träffar sin kompis på café så pratar de om en bok. 4. Vilka fritidsintressen har Ossian? Ossians fritidsintressen är att gå på gym, fotografera och dricka öl på puben. 5. Varför har inte Hassan så mycket fritid? Hassan har inte så mycket fritid eftersom han har små barn. 6. Vem vill gärna träffa en tjej att umgås med? Ossian vill gärna träffa en tjej att umgås med. 7. Vad gör Ossian på en pub i stan ibland? Ossian dricker öl på en pub i stan ibland. 8. Hur gammal tror du att Ossian är? Jag tror att Ossian är 21 år gammal. Han kanske är 19, 23, men han måste vara över 18 år. Annars får man inte dricka öl på puben. 9. Hur gamla tror du att Hassans barn är? Jag tror att Hassans barn är 2 och 5 år gamla. Hassans barn är småbarn. Och småbarn kanske man är upp till 5-6 år. Inte äldre än 6 år. 10. Varför lånar Elin och hennes kompis samma böcker? De lånar samma böcker eftersom de vill diskutera dem efter läsningen. 11. Vem tycker om att läsa böcker? Den frågan var kanske ganska lätt nu. Elin tycker om att läsa böcker. Jag hoppas att du hade många rätt på de här frågorna och den här hörövningen.